Eh, vi börjar räkna med algebraiska uttryck. Eh, det är under rubriken av matematik 5000, matte 2, c kapitel 1, algebra och linjära modeller. Och Sen ser ni att det är 1.1 där. så har ni repetition av algebra och funktioner. Eh, ja, det är Nick Augrium som pratar. Eh, jag är matematiklärare. Eh, på Gislaveds gymnasium. Jag har sagt att det här är baserat på matte 2C-boken eh, Matematik 5000. Så allting som ni ser här handlar om den här boken. Då. Eh, algebraisk uttryck eh, är en bok definierade så här. Ett algebraiskt uttryck är ett uttryck som innehåller tal och variabler samt tecken för räkneoperationer. Räkneoperationer, medan här, här de fyra räknesätten, alltså addition, subtraktion, multiplikation och division. Rot, utdragning och upphöjande till en potens. Är det de? Så vi har sex stycken som ni kommer att ta hand om här och sen senare kanske ni kommer att lära er också om logaritmen och, log logaritmen, och sen i 3B tre det är ännu mer och ni ska lära er. Okay. Eh, ser ni den här... Jag hoppas att ni ser om jag pekar. Kommun, kommunikativa lagar, när jag står här. Och associativa lagar, distributiva, distributiva lagen eh, Matematik är som ett språk som ni ska lära er matematikens språk om man säger så. Så ni ser att vi har addition. Det spelar ingen roll uh, ordningen på de termerna. Därför att en addition är en kommunikativ... Okay. Det samma med multiplikation. Som ni ser här, addition, A plus B är lika med B plus A. Det spelar ingen roll ordningen. Det är samma med multiplikation också. A plus B är lika med B plus A. Uh, om ni ser här i ettan och tvåan så har de gjort ett exempel där. 12 plus 95 är lika med 95 plus 12. Och den heter kommutativa lagen. Commutative på engelska. Eh, eh, och sen kan man också, här har man associativa, uh, law, eller associativa lagarna. Det vill säga addition och uh, multiplikation är associativa. Uh, grupperar du dig, addition och multiplikation på olika sätt, då får du exakt samma svar. Och de har uh, gett exempel för uh, kapitel 1, uh, punkt 3 och 4 här. Och sen den tredje, då har vi distributiva lagen. Om vi Äh, multiplicera in eller faktorisera här. Antingen multiplicerar in eller mult, äh, faktoriserar äh, talet då eller algebraiska uttryck, så får vi exakt samma svar. Den här dist distributiva lagen är jätteviktigt sen när vi ska multiplicera in och faktorisera äh, algebraiska uttryck sen. Ja, och sen vi har också... Eh, vi har också eh, negativa lagarna. Då. Så om ni ser negativ, negativ och negativ eller minus negativ så blir det positiv. Och sen vi, vi har, adderar du med negativ så vi har negativ. Jag kanske kan skriva det, det är inte skrivit här. Till exempel. Om jag har A, jag ska använda den, adderar med negativ B, då har man A minus B. E, Det här är negativlagen, negativa lagar när man räknar negativ. E, Multiplikation har man, negativ A multiplicerar med negativ uh, A igen, eller negativ B ser vi så har vi positiv A Detsamma Det är samma med när ni multiplicerar negativ... Um, dividar, menade jag. Negativ A, dividerat med negativ B så har ni A, dividerat med B. Det blir positiv. E alla dessa kommer ni... De grunderna har ni lärt er i matte 1c, så bara påminna er lite här. Okej, okay. reglerna. Om ni har en parentes, till exempel 5A plus 2A minus 3B, till exempel, bara. om det är positivt före, så är det så här. en parentes som föregås av ett plustecken kan utan vidare tas bort, så ni kan bara ta bort den. Utan att tänka på, parent äh, på äh, tecken. Tecken där och tecken där. Ni behöver inte tänka på den. Men däremot, om ni har 5a minus 2a minus 3b i parentes, då. Den här spelar stor roll. Den står här. Ett minustecken tas bort om då ändrar tecken för, tecken för alla termer i parentesen. Eh, ja, Många elever blir förvirrade på den här. så... För att få bort parentesen, vi måste ändra. Just nu, just nu, den här är positiv, så den måste väl bli negativ. Just nu, den här är negativ, så den måste vara positiv. Det är den som de menar, att den eh, ändrar tecken för alla termer i parentesen, inte bara det första. Många blir förvirrade att det är bara är det första som de ska ändra. Ska vi titta på ett till exempel. Den här är distributiva lagen. Det vill säga om jag har en tvålikadan rektangel och då tar jag äm, Arjen på det, dessa. Äm, jag kan dela upp den. Till exempel här. Jag kan dela upp i två. Så får jag Arean på den första, det blir en kvadrat och arean på den, på den andra, så blir det 3 x. då. Därför att basen är 3 och höjden är x fortfarande. Och då kan man även skriva på det här sättet, arean är lika med x multiplicerat med x plus 3 eh, i... Vad heter det? I parentes. Eh, många kanske kan tänka så här, men eh, basen är x plus 3. Ja. Och, och höjden är h. Och det är också. Höjden är x, menade jag. Det är också, men kom ihåg att vi har kommunat, kommutativa lagen. Det vill säga, det spelar ingen roll vilken ordning det är. Så. Även om jag skriver på det här sättet, Det är exakt samma som den här. Och sen Om jag multiplicerar in så får jag x multiplicerat med x är och x upphöjt till två. Adderar det med x multiplicerat med tre eller 3 x. Så Som ni ser att vi fick den här och arga på andra figuren. Och det är den som heter distributiva lagen. Eller. I vardaglig då heter den Multiplicera in. Ska vi titta 11.01 då. Eh, ni har här fortfarande. Vi skulle förenkla den. Ska vi se om vi hör att, oh, vi, hör. vi skulle förenkla den om vi tittar på A. Om ni läser er bok så de löste den här. Men eh, jag löser också. Ser ni att det är positivt före parentesen, så jag ska ta bort parentesen utan att tänka på tecken. Um, så har jag 3x och 2x, båda positiva, så jag måste ha 5x. Och sen 4 i och i. båda positiva, så det är 5 i Och sen 15-2, minus där är 13 eller 15 subtraherar med 2 kan man säga. Och sen B. Eh, 5x, det är positivt fortfarande före så jag eh, bryr mig inte riktigt om eh, tecken just nu. 0,6x plus 3 men däremot, jag har negativ där och sen jag har negativ. Uh, utanför så jag ska ändra den till motsatta 2x upphöjt till 2, det blir det positiv. Och sen samma sak med 3x, det här är negativ så blir det positivt 3x. Därför det finns negativt före parentesen, parentesreglerna. Och sen vi har positiv 1, jag ska ändra den till negativ. När är jag redo att förenkla. Positiv 5x upphöjt till 2 och positiv 2x upphöjt till 2 har jag positiv 7x upphöjt till 2. Så vi har negativ 0,6x och positiv 3x så har jag positiv 2,4x. Sen har jag positiv 3 och negativ 1, det blir positiv 2. Ska vi titta på då? Eh, förenkla i a där också. Så har vi 4a plus vi i parentes. 4 multiplicerar A plus V i parentes. Vi har 4 utanför, så ska vi multiplicera in 4A. 4 multiplicerar med A är 4A. Min hjärna går fortare än min mun, om man säger så. Eh, 4 multiplicerar med B, det är positivt, så 4B. Nu har vi negativ 3, så vi måste multiplicera in eh, även tecken. Så negativ 3 multiplicerat med positiv b är negativ 3b. Och Sen vi har negativ 3 multiplicerat med negativ a, då blir det positiv 3a. Så har vi positiv 4a och positiv 3a, det är 7a. Och sen vi har positiv 4b och vi har negativ 3b, då blir det positiv b kvar. Och B då. Den här kommer ni kanske eh, tänka på distributiva lagen. Så om jag skriver om den, 4x multiplicerat med x-y och sen negativ 2y multiplicerat med x minus 2 Och det är det lättare att ta hand om den därför att börjar nu uppfattar att vi kan multiplicera in och vi har före parentesen, inte efter. Jag ehm, skriver det här igen. Så har vi 4x multiplicerat med x, vi har 4x upphöjt till 2. Och sen 4x multiplicerat med negativ y, så vi har negativ 4 Och Sen vi har negativ 2 i. så blir det negativ 2xy, alfabetisk ordning, det är jättebra att ha den i tankarna. Sen vi har positiv 4y2. Då har vi eh, 4x2 till 2. och sen har vi negativ 6xy, därför har vi har 4 XY och negativt 2XY som blir negativt 6 i plus, eller adderar vi med den med 4 i upphöjt till 2.